så kallt. 3 grader! Ja, 5 är vi uppe i nu. Är vi uppe i 5? Ja, men det är hösten det här! Oh! God morgon. God morgon. Är det plocka undan dags? Det är fredag. Det är inte mycket mer gjort här. Nej. Idag är ju dagen med stort D. Fredrik ska åka ner till Stockholm och förhoppningsvis hämta båten om ingenting annat händer. Ni har ju hängt med på det här i förra vloggen. Så att det ska bli så himla himla spännande. Det är sjukt. Hoppas att du får sånt här väder. Ja, det alltså, är det bästa båtåkarvädret. Ja, det här är ju magiskt höstväder. Men innan han åker, han ska typ åka om 2-3 timmar, så ska vi städa undan lite här på gården. Och vi tänkte bara så här, snabbt göra en liten recap över vad som sker med poolbygget just nu. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Mona. I reach through mysterious ceilings. My only hope. I look for the things. När vi är ute på gården så här och arbetar, alltså kanske inte arbetar med så mycket smutsiga grejer, så använder vi ju oss allt utav Revolution Race. Och vi har en rabattkod. Ni frågar om det väldigt, väldigt ofta. Och det är klart ni ska få det. Koden MIMMI15 ger er 15% rabatt på hemsidan. Och det kan inte kombineras med andra erbjudanden. Och det gäller bara för er som bor i Sverige. Och koden gäller i 5 dagar mellan de här datumerna. Och jag tänker att jag ska visa lite favoriter. Lite favoriter i nytappning och liksom lite nyheter. Den här har ni, du har aldrig sett den här Fredrik. Inte den är kulören. Nej. Det är verkligen teddykulör. Ja, exakt. Alltså det här är ju en favoritmodell som du har, alltså i herrsidan. Men den här har en ny för mig, så att den här är alltså superhärlig. För jag brukar alltid sno Fredriks, de här hoodiesarna. I en fantastisk kulör, bröstficka, kroppsnära passform, men ändå super stretchy och alltså beroendeframkallande. Den här vill man ju bara gå runt med hela dagarna. Det är lite Björnes magasin vibe. Ja, men han älskar man ju. Ja, jag säger ju det. Ett par favoriter som nästan alltid är med, känns det som, när vi visar Revolution Race, är mina Bounce byxor. De här frågar ni jämt om. De här är vattenavvisande material, super stretchiga, snygga och praktiska. Vad har då jag på mig? Jag har en hoodie med bröstficka och såna här fantastiska liksom tumme igenom på ändan, så att man alltid får den igenom jackan. Dels det är super nice. Och att man liksom får lite varma fingrar men ändå kan hålla på med fingrarna. Perfekt nu när du ska åka båten. Ja, verkligen. Sen har jag ett par cargo pants. Och de här är liksom, de är lite glansiga i materialet och alltså de är snygga. Ja. De är verkligen snygga. Ja. Man kan ha dem överallt. Ja, men det är liksom inga snickarbyxor, men det är ändå så pass att du... Alltså de är så sköna så att du ändå kan ha dem när du är ute och jobbar. Men så sjukt snygga. Och de här är ju förstärkta på knän och rumpparti, tror jag. Mm. Ja, precis. Man kan nästan se det. Det syns inte jättebra i kameran, men det är liksom lite ett annat material just runt knäna och sådär. Och så alltid ett litet spännband nere. Slippa få in insekter eller något. Ja. Bra med stretch i grenen. Det är bra. Bra. Hörrni, jag har hittat den ultimata svampplockarjackan. Alltså tänk er, vi är ute på promenad i skogen med barnen. Vi har inte med oss några påsar eller korg eller någonting till svampen. Nej, men det ordnar jag med min jacka. Kolla det här fickan. Alltså, här. Blå. Här får vi plats med svampar. Alltså. Det här är alltså Outdoor Anorak från Revolution Race. Och alltså, den är så fin, den är så praktisk. Och den här är utformad för vandring, men passar ju alltså i vardagen, som vi säger, jämt med Revolution Race kläder. Outdoor Anorak har ju ett vattenavvisande material. Och som ni ser så har de lite olika funktioner på tyget här. Lite förstärkt under armarna, lite lättare upp till. Och den här funktionen, kolla här. Om man skulle råka bli varm i skogen så kan man bara öppna upp och lufta hela vägen upp. Kolla. Alltså hur jäkla smutt. Som sagt, jättestor ficka.
och två mindre bröstfickor här upp till. Och ultimata jackan för vandring. Plus att jag tycker att den är i perfekt längd. Precis över rumpan. Stor luva. Vad mer kan man begära? Jag har ju på mig ett par Explorer Outdoor Jeans. Alltså, jag skulle kunna säga att det här är motsvarigheten till tjejernas tights. Ja. Alltså verkligen. Det känns knappt som att de är på och de är så lätta. Så att jag skulle nog, om jag skulle sova i de här och vakna skulle jag inte veta om jag har ett par byxor på mig eller inte. För de känns typ inte. De är så extremt stretchiga. Jag har 7 fickor totalt. 2 framfickor, myntfickan, sidofickor, bakfickor. De här finns ju svart också. Och de är ju extremt väl använda hemma hos dig. Gud ja. Alltså de, det är ju verkligen så här. Alltså vi lever i dem konstant, ja, men, vad jag än gör. Ja men det är som vi säger, de här kan man gå ut och äta finmiddag med, vardagshandla med, ut och vandra med. Alltså det är verkligen den ultimata byxan. Ja. Vi är redo för hösten, hoppas ni också är det. Vill ni bli mer redo för hösten, kolla in Revolution Race. Allting kommer att finnas länkat ner i beskrivningen. Som sagt, koden MIMI15 ger er 15% rabatt och det funkar för er som bor i Sverige. Och jag kan inte poängtera det mer hur mycket det här passar för oss barnfamiljer i vardagen eller vi som är liksom hobbysnickare eller bara gillar att vara ute i skogen eller vara på lekplatsen. Det funkar liksom överallt, hela tiden. Så, nu är vi undanstädade. Det känns jättebra inför nästa vecka och nästa veckas jobb. Och nästa vecka, alltså vi har ju fortfarande lite bärlinor kvar som saknas. Men det är väldigt, alltså det är väldigt lite. Och sen är det ju kottlingar mellan varje bärlina som är kvar också. Sen är det talldags. Så att det var pool-updaten, det var inte jättemycket. Men alltså jag vill bara hålla er lite uppdaterade eftersom nu är helgen här. Och jag kommer bara vara med barnen hela helgen. Och Fredrik som sagt ska ju ner och förhoppningsvis hämta båten. Och ni får hänga med på det också för jag tar med packa ner en kamera i hans väska. Så att ja, det går framåt med poolbygget. Men på helgen står det stilla. Såklart. Nu in och packa det sista åt Fredrik och hjälpa honom. Och sen såg förra vloggen vet att jag inte kan låta bli att hjälpa till lite. Här packar vi också med långkallningar också från Revolution Race. Det är ju svinkallt, speciellt i en båt ute på havet på liksom natten. Ja, det är så jävla långt. Ja, men det är skit långt. Det är liksom inte bara en liten... Man liksom inte vet, man har liksom inget förtroende för grejerna. Än, nej. Man känner inte. Efter en sån här resa brukar man få det. Ja, då kan du veta lite liksom hur den här båten funkar. Ja. Om det är så att det blir en resa. Något alltså vi måste vet liksom ju. Tvixas och trixas med eller inte. Ja, han har ju kört upp den från Tyskland. Och den har åkt till Kroatien. Ja. Så han har ändå kört mycket mer i år. Mm. Vilket tyder på att grejerna funkar. Mm. Nu. Han är redo och jag lämnar Fredrik på tågstationen. Han är bara och slänger soporna här. Redo? Jag är redo. Är du redo? Nej. Om jag blir strandad och inte hör av mig på 5-6 timmar, då kan du ringa någon. Absolut. Alltså i intervaller. Ja. Eller något. Ja, det lovar jag. Idag. Idag. Ha det så kul! Kom hem med en båt nu!
nu är officiellt grötsäsongen igång. Och ingen är gladare än jag. Det här är sexigt. Förstår du vad jag menar? Sexig mat. Hagens gröt. Jag har dubbelcheckat lite med Fredrik. De är i Hudik någonstans. Det går bra. Jag har suttit här with the computer och jobbat av lite. Har lite kvar. Mm. Nu när jag blir så ensam så här en dag, då försöker jag bara beta av allt admin jag behöver göra. Beställa sånt jag behöver göra. Ja, men du vet. Sådana grejer. Tänker sen, jag har ju sån här rabattkupong på Mio. Och ni som har sett förra vloggen såg att jag var i sånt där kreativt skov. Och jag känner fortfarande att jag är i det. Jag känner att jag inte har liksom förnyat lite inredning och sånt på länge. Så jag känner att vi måste åka på Mio och kolla. Det är lite saker som jag verkligen känner att jag behöver till badrummet. Sen lite grejer hit också. Alltså i hemmet. Mm. Mm. Så jag tänkte vi ska ta en tripp upp dit. Ja. Vi käkar mat, lite lunch. Vi fortsätter resan in till Stockholm. Sen kommer morsan och hämta mig på, eller hämta oss på centralen. Vi kör ut oss till Ekerö. Skitspann. Okej hörni, jag hittade lite smått och gott på Mio. Inte jättemycket, men sen var jag och köpte lite blommor. Och även hittade lite grejer i H&M som jag ska ha i badrummet. Åh, oh, jag höll på att tappa den. Den är så tung. I fat. Lite smått och gott. Jag tänkte att jag skulle spela in en reel. Jag vet inte om ni har märkt det. Min Instagram. Att jag blir väl reel. Fantast. Det finns ju bara en anledning till varför. Är ju för att finns man inte på Reels, då syns man inte på Instagram. And that's the sad truth. Kreativa skovet vi pratade om att jag hade, det försvann. Men jag hittade ju som sagt väldigt fina grejer på Mio. Den här svarta ljusstaken. Den här, jag har ju massor med såna här, men det här är deras nya så här höstbeslutare. Gjort tjusigt, fint med lite svart. Länge sedan jag hade någonting svart. Och sen, jag tröttnar ju aldrig på mina trollhassel. Det är många av er som frågar vart kvistarna är ifrån. De köper jag ju på liksom vanlig blombutik. Och min fantastiska vas är många som frågar om också. Den är från Nordic Nest. Louise Roe, Copenhagen heter märket. Men hörni, jag har nu fått lite mer datorjobb gjort. Jag ska åka hämta barnen. Och sen ska jag åka och köpa snacks. Och sen ska vi ta oss till Majsa och äta middag där. Och bara ha en härlig fredagkväll. Innan jag lägger mig på soffan där och chillar ännu mer. Jag måste erkänna. Jag har en hårkris. Alltså jag vet inte. Nej men jag har slängt i lite färg här nu. Det var typ en månad sedan jag gjorde det. Och jag vill bara säga det. Det är många som säger det. Bara, kan inte du visa när du färgar håret och hur du gör? Som jag kan göra det hemma. Och jag måste ju poängtera att jag är frisör. Och jag rekommenderar alla att gå till en frisör. Inte hålla på att mixtra och fixa hemma. Det är därför jag inte ger några tips. Nej, men jag vill bara berätta det att jag har en hårkris. Alltså som ni vet, om ni har följt mig länge så fick jag fantastiskt hår efter grabbarna och Lara.
Och nu, alltså jag har typ tappat allt mitt hår. Och även efter förra sommaren när jag blev så sjukt blond. Så, alltså, ja, jag har tappat allt mitt hår. Och jag saknar det, så jag har faktiskt köpt lite extensions. För jag visade ju dig för någon vlogg sen. Och förra vloggen hade jag också i min halo. Den där jag hänger på. Men det är ingen hållbar lösning, så jag har beställt lite. Bara lite grann som jag ska stoppa in. Alltså, det här är inte likt mig, för jag brukar inte ha extensions. Men jag känner så här. Jag vill ha lite så här Mimmi 2.0. Förstår ni vad jag menar? Så att, ja, det ser lite färg just där. Vi har precis käkat frukost här. Barnen är inne på grabbarnas rum och leker lite granna. Jag ska snart skölja ur det här. Så får Lara ta en dusch med mig, tänkte jag. För hon behöver ändå göra det. Och igår var det jättemysig kväll. Igår hos Majsan. Alltså det var verkligen så här superlugnt, jättemysigt. Snackade massa, käkade middag. Barnen badade där, hoppade i pyjamas. Vi åkte hem, de gick och la sig. Jag låg på soffan som jag sa att jag skulle göra. En typical Friday night, liksom. Och idag har vi egentligen inga planer. Jag tänker att vi kanske ska försöka ta oss ut, kanske. Det är väldigt fint väder. Jag vågar inte riktigt vara här ute på gården. Eftersom poolen är öppen. Alltså det är ingen fara när jag själv är ute och så. Men ja, jag tänker att vi kanske ska gå ut en sväng. I alla fall, vi behöver åka till någon butik. Typ dollarstore eller någonting. Och köpa lördagsgodis till grabbarna. Lara kanske får en tablettask eller någonting. Men ja, lite lördagsgodis måste de få. Ja, jag var sjöbusen här. Nu har vi köpt en båt som vi såg där innan. Vi har redan haft två mindre bekymmer. En avgaskrök har börjat läcka. Vi har kört typ 3 timmar. En avgaskrök har börjat läcka. Och sen så har vi... Propelleraxeltätningarna är inte 100% täta, så de skickar in lite vatten. Men länspumpar och sånt fungerar. Och vi har lyckats tanka upp båten. Vi befinner oss på Pampas Marina, så nu tänkte vi försöka röra oss hemåt. Nu kör vi! Hammarbyslussen, nu är det dags att slussa. Jag tänkte uppdatera lite om läget på våran resa. Vi har lite strul med båten. Jag hade det nästan på känn från första början, så att vi får se hur det går. Det är en spännande uppslutning det här varje fall. Mycket av det här är mycket slitagegrejer som borde ha bytts ut också, så att jag ska inte måla fan på väggen. Det är en 33 år gammal båt. Så att, ja. I alla fall så är jag väl ganska glad. Är ni redo att åka och handla lite godis eller? Ja, lördagsgodis, är ni redo? Ja. Är du redo för lördagsgodis? Ja. Mm. Du och jag har haft morgonspa. Mm. Ja. Ja. Så torka håret och så sen. Men nu åker vi och köper lite lördagsgodis. Och kanske köper lite lunch också. Happy meal. Ja, jag kan få en klubb av mig. Va? Vad vill du ha då? Ja, jag får en klubb av mig. Åh, vad snäll. Och saltgurka i också. Ja, han också. Lara ligger och sover nu. Grabbarna äter lördagsgodis och kollar på film. Och jag ska försöka sätta i lite extensions. Alltså, jag tycker det här alltså, det känns kul, men ändå typ som en dum idé. Det är tur att man har gjort det här några gånger. Har vi en rak linje här bak, va? Don't do this at home, please. Tänker att ni får hänga med lite grann på, ja, så här, bara när jag gör det här. Det som är sjukt nice med tape extensions är att det går extremt fort att sätta in. Jag har bara satt i typ, vad kan det vara? Ett paket extensions. Så att det är inte så mycket, men det är mer bara för att jag vill fylla ut
det som jag har tappat. Det som jag har stört mig ihjäl mig på. Så jag ska klippa det. Får vi se hur det blir. Jag vill bara säga det också. Alltså, fy tusan vad jag saknar frisöryrket. Jag saknar verkligen att träffa kunder och göra fantastiska hår. Jag ska börja jobba som frisör en vacker dag. Om inte så länge kanske. Jag ska bara uppfylla lite andra drömmar först. Åh, jag känner mig som mig själv igen. Alltså tänk vad bara alltså ett paket kan göra. Ja, gå till er frisör om ni vill ha samma. Avslutar ju stylingen. Jag bara blåste lite med min Dyson. Jag avslutar med juice. Våran juice såklart för att få fukt i håret och glans, minimera frizz. Allt det där göttiga. Jag tror man kan göra hår fortfarande. Kommentera om du skulle komma till mig om jag började jobba som frisör igen. Det skulle vara jättekul. Känns som att jag behöver ju bygga upp en helt ny kundbas här i Norrland i sådana fall. Kände att vi behövde åka hitta på gammelmormor och gammelmorfar lite. Eller hur? Eller, alltså min mormor och morfar. Och sen ska vi, var ska vi käka middag ikväll? Maria och Patrik. Maria och Patrik, precis. Vi har ju riktigt så här hel lördag planerad. Mysigt ju. Hur gör man det? Nej! Hej! Hej! Känns som jag totalt har glömt bort kameran idag. Men vi var ju som min morfar, fikade. Det var ett smärkhaus. Alltså, det är en liten lägenhet med alla de här barnen. Inga leksaker. Ja, det var mysigt. Men då fick städa efter vi gick. Om jag säger så, stackars min morfar. Och sen efter det så åkte vi till Maria och Patrik och käkade middag. Och Maria kommer faktiskt hit nu ikväll så ska vi ha lite myskväll. Gör lite ansiktsmask, snacka skit, äta lite godis. Bara ja, men, ha en liksom, trevlig och mysig kväll tillsammans. Tända massor med ljus och bara vara. För vi ses imorgon istället. För vi har lite planer på att vi kanske ska dra oss till lekparken. Och hoppas på lite fint väder, ta med lite mellis. Ja, lite lekparkshäng. God morgon, klockan är 6 på morgonen. Jag gör ska göra en dagliga inspektionen. Hur gick det att åka igår? Ah, det gick bra. Fram till Gävle. Men när vi kom fram till Gävle så bara, oops. Ja, vi har mycket vatten i båten. Men vi tror att vi ska klara oss hela vägen till Härnösand. Det är väl en läckande axeltätning. Det är en vattensmord genomföring också. Så när vi kör så blir det ett jävla tryck där. De pressar in vatten. Medan nu så drippar det bara lite. Så det är ganska okej. Okay. Nu ska vi ta och kolla lite oljor. Kolla lite glykol. Och lite annat. Sen så kör vi. Maria var ju hämtade oss här nu och vi åkte sexhjulingen allihopa upp hit. Alltså det är så himla smutt att ha en sån där. Det är så mysigt istället för att såhär, ta bilen hit eller ta en lång promenad. Jag vill också ha en sån där. Så att börja morgonen här, det är nice alltså. Det är så fint väder. Lite uppdatering i båtresandet. En motor har gett upp. Förmodligen kommer det luft in i dieselsystemet. Vi åker för en motor och just nu gör vi 8,2 knop. Vi har mött upp Patrik så
som har köpt ny båt också. Han ligger bredvid oss. Där har vi Mr. Patrick. Så om vi skulle få strul så kan han assistera, vilket känns skönt. Åh, vilken trött eftermiddagsdipp jag fick här nu. Jag känner bara att jag behöver få luft. Barnen behöver få luft. De bara bråkar inomhus. Vi hade ju jättemysigt här. Ja, men i lekparken och sen käkade vi lunch här och pysslade jättemycket med de stora barnen. Dega, så det var deg överallt. Och sen nu har vi bara tagit det lugnt här på eftermiddagen och nu tänker jag att vi ska gå ut i skogen. Alltså bara precis här där vi bor. För att jag behöver luft, barnen behöver luft innan vi liksom ska käka middag och sådär. Jag får ett uppdatering från Fredrik att han är snart hemma, så det känns så himla kul. Även fast jag har lite problem med båten. Men ja. Jag behöver bara inhale, exhale. Känner jag. Ni ser ju hur mycket spring i bena. Så mycket spring i bena. Vi måste ut och röra på oss. Ser du stopp? Stopp. Stopp på er. Nu känner jag mig tankad med energi igen. Jag tror nog att, jag vet inte riktigt när Fredrik kommer att komma hem. Så att, men jag, min rena spontana tanke är att jag gör mat till barnen. Och sen så gör någonting annat till oss ikväll. Eller liksom beställer eller någonting. Jag har inte riktigt koll. Han har inte haft tid att ringa mig typ någonting i helgen. Så det ska bli kul att kolla hans vloggmaterial. Vad ni har fått sett också. Dock tror jag inte att det är jättemycket. För att det jag säger, kan du filma? Då brukar det bli så att han ändå glömmer bort det. Så att jag hoppas att ni är liksom glada med det ni har fått. Men ja. Vi får se vad det blir för käk och så. Men jag tänkte jag skulle avsluta vloggen nu. Hoppas ni tycker det var kul att hänga med lite. Nu när jag varit ensam med barnen i helgen. Och hörni, glöm inte min rabattkod hos Revolution Race. Jag har ju levt i den här jackan hela helgen. Älskar den. Ska vi gå in då kanske? Eller? Hem. Vill du gå in? Eller vill du säga hej då? Vill du säga hej då till kameran? Säga hej då. Vi ses nästa gång vi uppdaterar.